du berätta lite om dig själv här? Jo, jag heter Tom, är 19 år, nyss fyllda, går sista året på gymnasiet, 9 går jag också på fotbollsgymnasiet här. Så går väl det mesta. När och var började du spela fotboll? Jag började redan när jag var 5 år med några som var 1 år äldre. Då var det här i Skövde AIK. Så det är här jag varit det mesta. Sen har jag varit en liten säsong i IFK, Mariestad och så har jag blivit utlånad några gånger. Du är ju målvakt. Yes. Vad tycker du kännetecknar en bra målvakt? En bra målvakt, det är väl allt möjligt. Han ska kunna vara bra på fötterna. En komplett fotbollsspelare är bra i luften. Det mesta som en utespel ska vara bra på, utom att dribbla kanske. Men det kan behövas ibland också. Vad skulle du säga att dina styrkor är som målvakt? Det är väl spelet på fötterna och närspelet som jag tycker jag är bra på. Om du är lite självkritisk, vad behöver du då förbättra? Det kan väl vara spelet i luften, kanske. Eftersom jag bara är 1,82 så... Men det jobbar jag på och jag känner att jag blir bättre och bättre hela tiden. Hur många säsonger har du ingått i seniortruppen här i Skövde? Vad kan det vara? Jag... Tre år med seniorerna i Skövde. Hur mycket mer tycker du att det utvecklar er ungdomar att spela seniorfotboll? Det utvecklar massor. Det är seniorfotbollen som har utvecklats det mesta utav mitt spel. Som jag har varit utlånad ibland. Jag har valt att vilja bli det själv också. För att jag tycker jag utvecklas mycket mer av att spela på typ kanske division 3 när jag har varit. Men nu är jag i division 1 så det känns bra. Om du möter jämnåriga, hur tycker du att det mest märks att du till vardags tränar och spelar med äldre och mer erfarna spelare? Det är väl mest på första touchen. Det allt går så mycket snabbare på seniornivå än vad det gör när man spelar i januari. Det är liksom där, man kan inte vila en sekund utan det kan komma skott när som helst och man måste alltid vara redo. Skälet att vi är här idag är ju den årliga talangmatchen i november. Yes. Hur mycket vet du om morgondagens stjärnor själv? Jag vet en del att många i laget har varit med i det. Bland 93, 94 och ja, förra året hade vi 3 stycken som var med. Man sa att det är kul, den upplevelse. Det känns proffsigt. Så det är kul. Har du valt att sätta upp några mål för den här säsongen? Ja, jag siktar alltid så högt upp jag bara kan gå. Så det är alltid mitt bästa på träning och match. Så det är morgondagens stjärna ett delmål? Ja, absolut. Ett stort mål. Avslutningsvis, var ser du dig själv om 5 år? Får ta det som det kommer, men jag hoppas... Någonstans, kanske Spanien eller något. Det är drömmen.